utmaningen för dagen har de ärade bröderna Eirikur och Fardeng önskat inträde i fäktstegen. Där Fardeng har utmanat Eirikur som har valt svärd och sköld i vanlig stöld. Då ställer jag frågan, är båda kämparna redo? Ja. Hälsa era motståndare. Hälsa publiken. Första kungen och sådär, de får ingå i publiken. På mitt kommando. Lägga! Nej, jag blir för kort för dig. Jag känner ingenting. Jag har visst varit skönt på din, va, tror jag. Det lät för skönt i alla fall. Bra, lite på hård, hoppas jag. Segrare efter första bouten. Vad var det första där? Det var bara första. Fardeng. Ja. Andra bouten, vill du gå lite mer in i arenan? Ja. Vi var nästan ute i publiken igen. Ja, precis. Andra bouten, är kämparna redo? Ja. Lägg upp! Snyggt. Segrare, andra bouten, Eirikur. Vet inte ifall någon av er är i bild. Sista och avgörande bouten. Är båda kämparna redo? Ja. På mitt kommando. Lesjeli! Ja! Du fick med ben där och huvudet. Segrare och därmed ny sjunde plats. Eirikur. Och därmed går Fardeng in på åttonde plats. Ja, nu är vi med i steget.